Mot Gamla stan på straffar. Tidigare idag, ja. Och där har vi 1-0 direkt. Här bortre stolpen, jajamän. Kanske ettans allra bästa back i min bok. Och där har vi just Johansson, kaptenen. Börjar det gå lite sämre så tror jag att man kan lätt... Ja, här har vi 3-1. Bra uppspel från min favorit och 4-1. Ja, framförallt så får de ju väldigt mycket speltid i alla spelformer. Oj, snyggt mål. Ja, vi har varit berömt han under matcherna här. Så ni vet inte om de åkte ur och de har gått upp igen eller om... Ja, där har vi en reducering. Kul för matchen. Vi ser, det syns ju som... Oj, intressant situation där. Oj. Mycket fint avslut från Skellefteås nummer 11, Peter Ståhl.